Och så ska det handla om en gammal debatt i Sverige som fått nytt liv. Det gäller de apatiska asylsökande barnen. För 15 år sedan debatterades det häftigt om de här barnen verkligen var sjuka. Och nu har samma fråga väckts igen efter att magasinet Filter intervjuat två numera vuxna personer som berättar att de pressades av sina föräldrar att agera helt apatiskt. I slutet av 90-talet är det runt 1000 asylsökande barn som fått uppgivenhetssyndrom i Sverige. Magasinet Filter har nu träffat två av dem, idag vuxna, som beskriver hur de blev pressade av sina familjer att spela sjuka. Jag har kommit fram till att barn som tvingas spela apatiska är inte en vandringssägen, utan att de finns på riktigt. Nej. Odegård säger idag att han redan för 15 år sedan själv stötte på fall av manipulation, men att det var enstaka undantag. Ola Sandstig däremot menar att det inte handlar om undantag. Båda de jag intervjuat har ju berättat att deras föräldrar fick tipset från andra som gjorde likadant, och de känner även andra som har råkat ut för det. Okej, frågan handlar alltså mycket om hur vanligt det är att dessa så kallade apatiska asylsökande barn simulerar sina uppgivenhetssyndrom. En viktig byggsten som man behöver ha med i sitt tänkande för att komma till en riktig slutsats är att så här långt, nu har det trots allt gått ett par dagar sedan den här nyheten då publicerades, och ännu har inga andra barn kommit fram och motsagt och sagt att nej, men jag var visst sjuk. Det är någonting som faktiskt, enligt min mening, talar för att det snarare är tvärtom. De verkligt sjuka barnen, det är nog de då som är i minoritet. En annan faktor som man behöver bära med sig i sitt analystänkande, det är det att de här barnen, de här så kallade apatiska barnen, har bara dykt upp i Sverige. Men vi ser trots allt de här barnen i stort sett bara i Sverige. Jaha, och varför ser vi de här fenomenerna bara just i Sverige då? Då hamnar vi i den intressanta frågan, nämligen vad är det då som förklarar att vi ser de här barnen och att de verkar finnas bara i Sverige? Och den hypotes som jag tror har mest som talar för sig för att komma närmare sanningen, det är att försöka se detta som en psykosomatisk reaktion som uppstår i relation till stress och i en viss kontext, nämligen den svenska kontexten. Och det finns en rad faktorer i den svenska kontexten som antagligen är nödvändiga för att förklara varför tillståndet finns just i Sverige. Nej, det finns bara en förklaring till varför detta vansinne kan uppstå och tillåtas fortsätta bara i Sverige. Faktiskt, även i andra vänsterliberala länder runt om i världen så säger faktiskt PK till föräldrarna: lägg av, sluta upp med det här tramseriet. Men i Sverige, som sagt, så tillåter man det och man dansar runt i hela svenska samhället, mer eller mindre dansar runt de här galenskaperna. Och här och var så utnyttjas det av framförallt då asylaktivister för att gynna sin egen dagordning. Här har vi ett exempel som är faktiskt från det här inslaget i Aktuellt. Om det är så att föräldrar gör så här med sina barn, då frågar jag mig, varför anmäler man inte dessa föräldrar då på plats? De är inte lämpliga att återvända till sina hemländer med barn, tycker jag. Ja, det vill säga att alla ska få stanna i Sverige. Men här går faktiskt resonemanget snett, helt snett, i ett annat avseende. De här föräldrarna är inte alls olämpliga att ta hand om sina barn. Vi som då är med i den här branschen, själv så redan kring 1990 kunde jag då se på nära håll flera exempel på hur föräldrar för fram sina barn och på olika sätt låter de fara illa för att öka då sannolikheten. Ja, i själva verket så blev det så att alla fick stanna i praktiken.
hur man då ser det då. Föräldrarna ser det som en investering i både sin egen och i barnens framtid. Alternativet är ju då att man skickas hem tillbaka till hemlandet och så får man leva där då, ja, som trashankar resten av livet. Istället för att då i Sverige ha garanterad försörjning hela livet och har kanske också utvecklingsmöjligheter. Och förmodligen, nu är det två stycken som har klivit fram och berättat om hur upprörda de är över hur föräldrarna agerade. Men det är ändå bara två av de här tusen som har gjort det, och då ligger det nog nära till hans att tänka sig att även barnen nu när de har blivit vuxna håller med föräldrarna. Jo, men det var nog riktigt. De tittar på sig själva, på sin situation som de har idag i Sverige, och så jämför de med hur det hade varit om de då hade blivit skickade tillbaka till sina hemländer. Och så, ja, så håller de tyst helt enkelt. De allra flesta då, utom i det här fallet, är det då två som har tagit ton. Och då låter alltså det omgivande politiskt korrekta Sverige det här fortgå. Jag bad till Gud varje gång att någon skulle säga till min pappa: vad håller ni på med? Din unge är ju frisk. De var ju utbildade läkare, de måste ju ha fattat. Men ingen sa något. Okej, okay. Case closed. Och här har vi nu ett exempel på PK som kör i diket. Här har vi PK i ett nötskal. Man säger ingenting för att man är rädd att bli kallad fascist och rasist och nazist och allt sånt där. Och så låter man olika, i allmänhet barn och kvinnor, fara illa. Själv har jag sett det här i 50 års tid. På 70-talet, ja, men då var det ju... Då var det barnäktenskap som skedde på löpande band och man bara tittade bort. PK tittade bara bort. På 80-talet så blev det hedersförtryck, kom lite grann på tapeten, men man tittade bort. På 90-talet så var de här apatiska, så kallade apatiska barnen, men man bara tittade bort. Och nu här, mera aktuellt på senare år, så är det de här så kallade ensamkommande som då vi vet att det är vuxna karlar, en hel del av dem, men återigen svensk PK bara tittar bort och låtsas. Ja, låtsas som om det regnar eller vad de nu tänker i huvudet. Alltså, och detta är så våra politiska motståndare, kom ihåg det. Att vara politiskt korrekt innebär att man låter hänsynstaganden gå före saklighet. Svensk PKs hänsynstaganden visar sig i praktiken i allmänhet bli missriktade. Därför kör PK regelmässigt i diket och drar med sig hela det svenska samhället.